Ja, då står vi här, du och jag Håkan, som ansvariga för börsnoteringar på Nasdaq i Stockholm, och vi är på väldigt bra humör. Det är vi, Niklas. Vi har den här veckan slagit ett par rekord. Vi har idag noterat det 300:e bolaget på First North. Mm. Och igår så hade vi in vårt bolag nummer 319 på huvudlistan, vilket är all time high i antal noterade bolag. Och när vi ändå pratar lite siffror, vi kan också säga att det har varit 75 noteringar hittills i år bara i Stockholm. Mm. Och 90 noteringar i Norden. Så mm. det är ett helt fantastiskt klimat vi har sett här. Absolut, är det det. Om vi kan säga någonting om vilka bolag det är som har kommit hit under året. Mm. Vi kan väl säga så här att det är väldigt många sektorer som finns representerade om vi tittar på nynoteringar i Sverige. Och det är väl en av våra fördelar vi har gentemot många andra börser, att vi är så breda i antalet typer av bolag som kommer. Några specifika sektorer, vi har naturligtvis teknik och healthcare. Ja, precis. Life science har ju gått väldigt bra här på slutet, och vi gjorde förra veckan den största i Norden på ganska många år i BioArctic som noterades här och tog in 800 miljoner kronor. Och det som verkligen naturligtvis sticker ut är att vi klarar ju att få bolag i olika storlek, i olika faser. Mm. Det är allt ifrån early stage company upp till de som naturligtvis har kommit betydligt längre. Mm. Och det är det här som gör så unikt med den svenska marknaden. Speciellt kan man väl säga att just då de mindre bolagen som var väldigt svårt att notera sig i något annat land förutom Sverige, där vi tas emot, de bolagen tas emot väldigt väl just i Sverige. Mm. Och om vi tittar lite grann på pipeline, framåtriktat. Mm. Vi har ett härligt Q4 förhoppningsvis oss framåt. Ja, men Q4 är ju bra, den har ju börjat väldigt bra, och det ser ut som det blir 2 månader till med bra inflöde, och vi ser ju även i Q1 nästa år att det kommer att vara en strid ström av bolag som tittar in hos oss, även om vi sen inte vet vad som händer makroekonomiskt. Och något som vi tycker är jätteroligt är ju det här intresset har ju på något sätt spridit sig geografiskt. Vi får ju både allt från bolag, investerare, journalister som nu vänder blickarna mot den svenska marknaden. Och vi kan ju nämna lite grann att vi har ju haft utländska noteringar hittills i år. Absolut. Vi har haft från England, vi har haft från Israel, vi har haft ett 10-tal danska bolag. Vietnam, ja, alldeles nyligen. Ja. Och när vi tittar framåt så är väl ungefär, vår pipeline är ungefär 15-20 bolag som på något sätt tittar på oss som alternativ, och där är ett intresse som vi bara ser öka. Ja, men visst, och i många, speciellt många sektorer som är extremt extra intressanta för utländska investerare, och tittar då på gamingbranschen till exempel, där Stockholm har klivit upp som den börs man ska vara noterad på. Mm. Nej, men de orden tar vi väl eftermiddag. Ja, vi gör det. Det är bra. Hej då.